Då var det dags att testa en ännu en chili. Vi har några att välja på här. Vi ser. Och idag ska jag och Sara våga testa en lila jalapeno. Som heter? Jalapeno purple. Ska vi visa? Ser ut så här. Ingen av oss har testat den tidigare. Så det ska bli spännande. Skulle vi ta en halva var? Eller hur ville vi göra? Ja, kanske. Kanske. Dela den här först. Ja, det var rör i mitten. Väldigt spännande. Nu ska nog inte ta en halv. Lukta. Lukta. Nej, det ska inte. Det är okej. Okay. Spara några av dem. Av kärnorna. Och vad. Jättemycket kärnor i den här. Så. Och vi har mjölken ifall det skulle bli för jävligt. Men vi får se. Vi testar det. Smaka paprika. Det var lite styrka. Första gången jag äter en färsk jalapeño. Jag har bara testat såna inlagda vanliga förut. Det var inte stark. Det var inte alls farlig. Smakar exakt likadant som en grön paprika. Ja. Exakt samma, fast med ett sting liksom. Ja, mer sting. Men inte alls som en habanero eller något. Nej. Det är bara, nej. Det hettar bara lite. Som en het paprika. Ja. Så den mer ser en för sig mot en habanero, men ändå lite sting i den. Mm. Har du några bitar? Jag fick en ganska låg bit. Där var den starkare. Den var starkare. Mm. Där det vita är lite liksom och kärnorna. Mm. Där var det. I toppen är det, sitter styrkan mycket, mycket mer. Och det gick över väldigt, väldigt fort. Vad hur känna? Ja. Att hela tungan liksom, det bubblar liksom. Eller såhär, nålar sitter det gör liksom. Jag känner att det går ner. Mm. Sån här kan man ha fördel använda maten utan att behöva vara rädd för att det blir för jävligt. Som man jämför med en habanero. Ja, men ändå, som du säger, ni gick över fort gjorde den. Ja, vi börjar gå över nu. Mm. Vi har ju inte behövt mjölk eller något. Nej. Mm. Spännande. Vi får se vilken nästa blir vi ska testa. Ingen av dem här i alla fall.